Varmt välkomna till det här webbinariet. Vi är väldigt glada att det är så stort intresse både för att ansluta sig till näringslivets producentansvar och att vara med på det här webbinariet. Du som är med är en av dem som har anslutit dig till näringslivets producentansvar och du kommer att få väldigt mycket matnyttig information om vad som händer härnäst nu. Jag heter Helena Nylén, jag är vd på näringslivets producentansvar och jag är också vd på förpackningsinsamlingen FTI som kommer att påbörja sin avveckling efter årsskiftet. Ja, för det är stora förändringar på gång. Det är ju förordningar som förändras, det är regelverk från EU, det är nya roller, nya ansvar för olika aktörer i kedjan och det kommer att påverka er producenter i hög grad. Producentansvaret är under stor förändring och det är allt mer tryck på att vi producenter ska ta vårt ansvar för de förpackningar som släpps ut på marknaden för att öka klimatnyttan och hållbarheten. Och därför så har näringslivets producentansvar bildats. Vi har en väldigt tung ägarorganisation bakom oss och det är Dagligvaruleverantörernas förbund, Svensk dagligvaruhandel, Svensk handel, Sveriges bryggerier och Sprit- och vinleverantörsföreningen. Och vi har, de här branschorganisationerna har gått samman för att ta ett ansvar för förpackningarna och producentansvaret för att stötta er producenter. Syftet med att det här nya bolaget bildas det är just att vara er producenters röst. Att hjälpa till att stötta er i hur ni ska möta den nya förordningens mycket högre ställda krav på oss producenter. Det är också logiskt att vi som har producentansvaret i Sverige också tar ansvar för systemet och är med och bidrar till hur det ska fungera. Genom att starta och ansluta sig till näringslivets producentansvar så erbjuder vi en hållbar, cirkulär och ansvarsfull tjänsteportfölj till er producenter så att ni kan ta ert klimatansvar. Vi är som sagt ägda utav 5 riktigt tunga branschorganisationer som i sig inte har något vinstintresse och näringslivets producentansvar har inte heller något vinstintresse utan det vi gör vi för att underlätta för er producenter. Det är så att vi har väldigt många producenter som nu ansluter sig till näringslivets producentansvar och det är bra för det gör att vi kan få skalfördelar som gör att vi också får en effektiv logistik och återvinning utav allt det materialet som ni producenter släpper ut på marknaden. Det är ju en av de tjänsterna som vi erbjuder då. Och vi kommer också vara den organisation som som strävar efter att hålla ner kostnadsnivån över tid. Bland annat genom att ha koll på regelverken, påverka politiken och ha skalfördelar. För jag skulle säga att det viktigaste uppgiften för oss i näringslivets producentansvar det kommer att vara den här starka och gemensamma rösten för er producenter när vi ska påverka EU, regeringen, myndigheter och kommunerna så att det här blir ett effektivt och bra system som gagnar producenterna och miljön. Vi kommer att få lära er mycket mer om det här under den här timmen och jag skulle vilja tacka och lämna över till Mikael Edenqvist som är chef för producentservice som kommer att ge lite ytterligare introduktion. Tack så mycket Helena för den inledningen. Ja, det är ju imponerande många medverkande idag. Intresset är jättestort och flera kommer ju få ta del av den här informationen i efterhand vart efter man ansluter sig till näringslivets producentansvar. Jag heter Mikael Edenqvist och jag ansvarar för den delen av vår verksamhet som heter producentservice. Jag vill ju också hälsa er välkomna inte bara till det här som är vårt första webbinarium utan också till näringslivets producentansvar. Näringslivets producentansvar är ju er egen producentansvarsorganisation och vårt engagemang det bygger på att vi vill hjälpa er med de här kraven som ställs på er som producenter nu med den nya förordningen. Så vår uppgift är helt enkelt att ge ett direkt stöd kopplat till alla kraven i producentansvarsförordningen. Det är ju inte bara rapportering och information som näringslivets producentansvar som PRO jobbar med utan vi hämtar det förpackningsmaterial som ni har
satt på marknaden och som kommunerna sedan då från och med januari samlar in hos invånarna. Vi ser till att det här materialet kommer till återvinningsanläggningar och det är ett omfattande arbete som NPA gör som PRO för att lösa den uppgiften. Syftet idag är att dela med oss av den informationen som vi just nu ser är viktig för er och som det ställs en hel del frågor om. Vi delar in programmet idag i 4 delar och fokuserar på förändringar, nyheter, manualer, kriterier och en del saker kring återvinningsbarhet. Vi kommer med 2 stycken experter idag. Det kommer vara Björn som är kundansvarig som dagligen träffar producenter och diskuterar om producentansvaret och innebörden utav det. Och vi kommer också ha med Malin som är materialspecialist och som noggrant kommer att förklara hur kriterier och liknande är uppbyggt. Jag vill ju också nämna att vi förstår att idag så finns det en stor spridning med så många som deltar. Det finns de som är experter som är med, det finns de som kanske får information för första gången. Ni kommer få ta del av den här presentationen, presentationsmaterialet och frågor och svar i efterhand om ungefär en vecka. Och därför så vill jag förstås på frågor och svarfunktionen här i Teams. Skicka in era frågor så ska vi svara på dem och skicka ut dem i efterhand. Men det ger också en möjlighet att lyfta upp presentationen för era kollegor på ert företag i efterhand. Så till bakgrunden för varför vi är här. Den nya förordningen för producentansvar som ställer en hel del nya krav. Men den syftar ju till att minska mängden förpackningsmaterial. Och den syftar till att öka andelen förpackningar som kan återanvändas. Den syftar också till att öka andelen förpackningsmaterial som kan återvinnas förstås och även minska nedskräpningen. Och det är producenten som ska ta kostnaden för hela det här insamlings- och återvinningsarbetet. Några saker till som är viktigt att nämna så här inledningsvis. Insamlingsansvaret för hushållsförpackningar, det övergår till kommunerna från producenterna den 1 januari 2024. Och senast 2027 så ska alla hushåll ha tillgång till fastighetsnära insamling av alla förpackningar. Idag går väldigt många som bekant till en återvinningsstation. Alla producenter de ska vara anslutna också till en producentansvarsorganisation. Och det är ju ni redan som är med idag. Och ansvaret som vi som producentansvarsorganisation har, det är ju att säkerställa rapporteringen till Naturvårdsverket och sedan stödja er i utvecklingen av förpackningar och återvinningsbarheten i hela systemet. När man är ansluten till näringslivets producentansvar, ja då kan man lita på vår expertis. Vi har experter inom producentansvaret och man kan lita på att vi arbetar för att effektivisera processer och system framöver så att det både blir enklare för er och för oss. Och det är viktigt att vi får vara er speaking partner i den här utvecklingen av era förpackningar också. Då kommer vi kunna bidra mer tillsammans. Vi har en bra dialog med våra strategiska partners för återvinning, som till exempel Svensk Plaståtervinning förstås. Vårt erbjudande till er som producenter det bygger på den här basen att vi sköter rapporteringen till Naturvårdsverket. Det är ett ansvar som vi har. Vidare så erbjuder vi en cirkulär materialåtervinning. Ja, förstås under förutsättning att producenten har satt en återvinningsbar förpackning på marknaden. Vi återvinner och har mottagning också för verksamheters förpackningar. Det som är förordningen är annat än privat bruk. Det kommer att finnas en hel del bastjänster som manualer, information, den här typen av webbinarier och möjlighet till att ställa frågor i vår kundtjänst och träffa våra kundansvariga. Det kommer också finnas en rad tilläggstjänster som kan vara mer eller mindre unika för ert företag eller bransch på toppen. Men nu ska vi ta och lämna över till Björn som ska få presentera förändringar och nyheter i den nya förordningen. Och vi ses igen i slutet av det här webbinariet. Välkomna! Ja, Björn Andersson heter jag och jag jobbar ju då som kundansvarig som har sagts tidigare då. Och jag ska framförallt prata lite grann om de förändringar och nyheter som både har börjat träda i kraft och som kommer att träda i kraft från och med årsskiftet här 2024.
en grundläggande fråga är ju då vem som är producent. Och här har det har ju varit så under lång tid, men det har skett en förändring i det här avseendet. Att en ny kategori har fått det här producentansvaret. Och det är då de som levererar produkter från ett annat land än Sverige. Alltså säljer en förpackad vara eller en förpackning till en slutanvändare här i Sverige. Och det är ju då e-handel i princip då. Där har man också som sådan ett producentansvar och har anledning att vara ansluten till ett PRO, till NPA då. Från och med nu då. Tidigare och som det alltid har varit så är det ju i grunden producentansvaret inträder ju när man fyller eller på annat sätt då använder en förpackning som man sätter ut på den svenska marknaden. Man kan ju lika på samma sätt och få det här producentansvaret om man för in en förpackad vara till Sverige. Sen finns det en speciell kategori av förpackningar. Det är inte fyllaren som har ansvaret utan det är den som tillverkar förpackningen och det är det vi kallar serviceförpackningar, det vill säga förpackningar som fylls i samband med att varan säljs. Och där är det tillverkaren eller den som får in den typen av serviceförpackningar till landet som har producentansvaret. Så att vad som har hänt det är ju framförallt då det här att vi har fått en ny kategori som också får ett ansvar för förpackningar som sätts ut på marknaden och att de då kan samlas in och återvinnas. När det gäller vad som ska redovisas så är det mycket som är likt men det finns också saker som förändrats över det här och det handlar framförallt kanske om material då. Annars är det ju förpackningar som avses en engångsartikel som används då för att skydda och innehålla och presentera en vara som man ska redovisa. Och det gäller ju då förpackningar som fylls, ompackas eller inpackas här i Sverige då. Eller de då som jag nämnde tidigare som kommer med varor från utlandet in till Sverige. Oavsett om det är import eller vad man kallar införsel, det vill säga oavsett vilket land det kommer ifrån. Allt som kommer in och ut på den svenska marknaden ska redovisas. Däremot det som skickas utanför Sverige, det vill säga export eller utförsel som det då heter om vi pratar EU, så ska man inte redovisa dem då. Och det gäller ju alla förpackningar som är gjorda av papper, plast, metall och glas. Nu har det tillkommit nya material och jag kommer tillbaka till det lite senare, men trä är ju ett sådant förpackningsmaterial som man behöver redovisa. Om vi tar lite grann mer om det som inte ska redovisas då, så är det ju förpackningar som jag sa, som inte har kommit ut på marknaden i Sverige. Och det kan ju vara att det står kvar på ett lager och inte ännu har levererats. Man ska i grunden redovisa det man har sålt och satt ut på marknaden. Sen kan det av praktiska skäl vara så att man gör andra val och redovisar och räknar utifrån sina inköp. Men principiellt så är det som har kommit ut på marknaden under den aktuella perioden som ska redovisas. Export har jag nämnt, det ska man inte redovisa utan det handlar om att få ett grepp om den mängd som har kommit ut på den svenska marknaden. Sen finns det ju andra förpackningar då som inte heller ska redovisas hit och det är ju det som omfattas av retursystemet, pantsystemet. Det ska man inte redovisa hit utan det sker ju via Pantamer eller returpack då. Och där kan det finns ju framförallt för drycker som levereras i aluminium eller petflaskor och där har det tidigare funnits de som har varit frivilligt ingått där. Gör man det och ingår i det pantsystemet då ska man inte redovisa dem till oss, till NPA då. Om förpackningar har innehållit farligt material eller någon typ av riskavfall så ska man heller inte redovisa det. Det finns ju farosymboler för det som syns på bilden här då. Vissa typer av containrar, större sådana som används inom flyg, fartyg, järnväg och väg. Det ska inte redovisas hit heller. Det gäller också IBC-containrar som ni ser på bilden här då. Om det skulle vara så att tidigare led har redovisat och erlagt en avgift så att det framgår på
på de fakturor man får, så ska man inte redovisa och rapportera dem en gång till. Varje förpackning ska ha en avgift, ska redovisas en gång. Serviceförpackning har jag berört innan då, och det är ju om de säljs separat som en produkt och inte i samband med att de fylls, så ska de inte redovisas hit då. Däremot den som säljer serviceförpackningar rapporterar och redovisar dem precis som tidigare då. Andra undantag som finns, det är flyttlådor, ensilagefilm, produktionsspill ska man inte redovisa. Europapallar som ingår i ett saldosystem ska heller inte redovisas till PROT eller MPA då. En annan sak som är ny, det är egentligen begrepp. Där man har i den nya förordningen då, som kom 2022 lite andra begrepp när det gäller vad förpackningarna och kategoriseringen av dem. Tidigare har vi pratat om hushålls- och verksamhetsförpackningar. I den nya förordningen så pratar man om förpackningar för privat bruk. Och det är då förpackningar som kommer från inköp för privat bruk och för andra ändamål än just verksamheter då. Och det kan vara konsumentförpackningar, förpackningar som hanteras i försäljningsställets utgångskassor, eller också då den här som jag pratade om som var ny, distanshandeln. Det är också då någonting som kategoriseras som privat bruk. Förpackningar ej för privat bruk, eller det som vi tidigare har pratat om som verksamhetsförpackningar, det är ju de då som kommer från inköp för verksamhet och som har ett annat ändamål än att användas för privat bruk. Och det är ju då ett antal olika typer av sekundärförpackningar kan man säga. Transportförpackningar och andra saker som syftar till att hantera produkter i transporter mellan olika verksamheter. Så det är de två kategorierna som man behöver tänka på när man ska göra redovisningen. Och det är egentligen väldigt mycket som är lika. Det handlar väldigt mycket om att man har bytt begrepp helt enkelt och gått till privatbruk och ej för privatbruk. Så det är väl det man behöver tänka på. Men som sagt, det är mera likt än olikt kan man säga. Det som däremot också och kanske är mer skiljer sig från det tidigare, det är ju att vi ändrar nu i MPA alla de artikelnummer som man ska redovisa på då. Och det har flera skäl till det då. Det är ju dels då att vi kommer att för plastförpackningar ha en redovisning när det gäller förpackningar för privatbruk på 3 nivåer istället för nuvarande 2. Det är ett krav i förordningen att man ska ha en differentierad avgiftssättning då. Och vi har ju haft då sedan 2019 har vi haft 2 nivåer. Nu går vi från 2024 så blir det istället på 3 nivåer. Och det kommer Malin att berätta lite mer om vad skillnaderna på de här och hur man definierar sina egna förpackningar på de här 3 nivåerna då. Men det som också är nytt då, det är att förpackningarna för ej privatbruk, även där så behöver man dela upp en del av materialen på 2 olika nivåer utifrån de krav som förordningen ställer då. Och det gäller då papper, plast och även träförpackningarna. Material som jag tror jag berörde lite grann innan är ju också någonting som förändras och vad man ska rapportera och inte minst då rapportera till MPA från och med 2024. En sån sak det är glas. Det har man ju tidigare rapporterat till Svensk glasåtervinning. Vi har ett strategiskt samarbete med Svensk glasåtervinning också framåt. Men rapporteringen av glas, den ska man nu istället rapportera till MPA då. Och det innebär ju att man kan rapportera i princip alla sina förpackningsmaterial till MPA nu från och med 2024. Så glas rapporteras tillsammans med allt annat förpackningsmaterial. Träförpackningar har tidigare rapporterats och började rapporteras till Naturvårdsverket för något år sedan. Men det kommer man också nu från 2024 att behöva rapportera också till näringslivets producentansvar MPA då. Och som jag tidigare sagt så rör det inte Europapallar i ett återanvändningssystem. De ska man inte rapportera till oss då. Textilförpackningar förekommer i vissa sammanhang. Ska man också rapportera keramikförpackningar
Och sen så finns det liksom övrigt kategori när det gäller andra material som också behöver rapporteras på ett specifikt artikelnummer och en speciell kategori hos oss då. Lite andra nyheter, lite mer generella saker som både har hänt och som händer nu i med det här övergången till MPA och uppstarten av 2024. En sån sak det är ju att det finns en del som har haft en årsvis rapportering där man har haft väldigt små mängder och bara behövt göra det en gång om året. Det kommer inte att vara möjligt från och med 24 utan alla måste minst rapportera kvartalsvis. Har man rapporterat månadsvis tidigare så kommer man fortsätta att rapportera månadsvis. Men kvartalsvis är det minsta antalet gånger man behöver rapportera sina mängder till oss. Och det har att göra med en avstämning som vi ska göra tillsammans med kommunerna och de kostnader som ska föras över från kommunerna via Naturvårdsverket till producentansvarsorganisationen MPA och så småningom då landa på våra avgifter. Då. En annan förändring det är ju att vi har tidigare haft så kallade schablonmodeller för många och att sköta sin rapportering lite halvautomatiserat baserat på en så kallad schablon då. Det kommer inte att vara möjligt från och med 2024 utan från och med 2024 så måste alla producenter, alla som är anslutna till MPA måste rapportera sina faktiska volymer en gång i kvartalet eller en gång i månaden beroende på vilka volymer man har då. Så att schablonerna som vi har haft tillsammans med många producenter kommer vi att avveckla helt enkelt. De kommer inte att finnas under MPA då. Återanvändbara förpackningar är också ett nytt begrepp och här finns det fortfarande en del som inte är riktigt klart med hur och vad och vem som ska redovisa de här återanvändbara förpackningarna. Och då tänker jag mest på sånt som förekommer i fast food och restaurangbranschen då. Där finns det fortfarande en del saker som vi håller på och diskuterar med Naturvårdsverket och branschen som sådan. Så det får vi återkomma om. Andra nyheter som vi har presenterat i tidigare webbinarier det är ju alltid kring den så kallade Single Use Plastics-direktivet som har kommit och som rör vissa typer av förpackningar då som rör nedskräpningsavgifter. Det har ju rapporterats i antal stycken förpackningar för de som har den typen av förpackningar redan för 2022. Nu under 2023 kommer ju kostnaderna för de här nedskräpningen att samlas in och debiteras ut på företagen som berörs under våren 2024. Och det debiteringen sker ju inte via oss utan den sker ju ifrån Naturvårdsverket då. En annan förändring som kommer vid halvårsskiftet 2024 det är ju alla de här korkarna som ska på dryckesförpackningar sitta fast för att få säljas och sättas ut på marknaden då. Så det var lite grann om förändringar. Sen är det ju då en stor förändring som sker när det gäller avgifterna för 2024. De förändras ganska radikalt får man väl ändå säga. Och bakgrunden till det är egentligen att som det ser ut idag, här är ju exemplet så är det från 2022 men det ser likadant ut 2023. Så är det ju så att det finns en insamlingskostnad och det finns en återvinningskostnad som idag landar på producenterna. Och det här är ju ungefär 1000 eller 1 miljard av respektive. Så 2 miljarder är den totala kostnaden som idag överförs via avgifterna på er producenter då. Sen finns det då en kostnad som idag bekostas av hushållen som ligger på dem och det är ju då i kommuner som har fastighetsnära insamlingslösningar. Där ligger det på avfallstaxan, eller om man har avfallstaxan via hyran så landar den idag på hushållen. Och enligt förordningen som kom 2018 ifrån EU då så ska den totala kostnaden, hela kostnaden för insamling och återvinning av förpackningarna bekostas av producenterna. Och 2024 så kommer det att ske via att den här kostnaden som finns hos hushållen, den finns ju ute hos kommunerna. Den kommer kommunerna att lägga på och ha betalt av producenterna via
producentansvarsorganisationen NPA då. Så det innebär att avgifterna kommer att stiga från ungefär 2 miljarder till knappt 3 miljarder 2024. Det är ungefär en 50% ökning då. Det här slår lite olika på olika material. Där det så att säga kostnaden för just fastighetsnära insamlingslösningarna fungerar lite olika för de olika materialen såsom plast och papper och metall och så vidare då. Så att det ser lite olika ut. Men i snitt kan man säga att avgifterna kommer att från 2024 gå upp med 50% ungefär då. Och det här är ju så att säga början på någonting som kommer att fortgå eftersom kommunerna har ett ansvar att till 2027 ha infört fastighetsnära insamlingslösningar för alla hushåll i Sverige. Idag har vi någonstans knappt 80 kommuner som har de här lösningarna. Så att vi kommer ju tyvärr att se en fortsatt kostnadsökning tack vare att insamlingskravet och hur det ska gå till kommer att ske på ett annat sätt än vad vi har gjort med de här återvinningsstationerna som vi driver idag då, som är ju ett billigare sätt helt enkelt att samla in då. Så att det blir högre kostnader, men det blir lika för alla. Avgifterna som vi och NPA sätter är ju baserade på förpackningarnas nettokostnad. Vad det kostar att samla in det och vad det kostar i bearbetning. Det är det som är grunden för våra avgifter. Och det ser ju då lite olika ut för olika material och det så att säga återspeglas i vilken avgiftsnivå som sätts på förpackningarna. Alla producenter kommer att behöva ta ansvar för den kommunala insamlingen och kostnaderna för också verksamhetsförpackningarna som vi kommer att få ett större ansvar för än vad vi har haft historiskt då. Och sen är det ju då kostnaderna för återvinning. Så de tre sakerna tillsammans är ju så att säga det som speglar sig sen i våra avgifter. Och när vi kommer till just våra avgifter så har vi presenterat de här och jag tror att alla vet att alla som har anslutit sig till NPA har ju fått de här förpackningsavgifterna. Det här bilden visar de då som är för privat bruk där vi har en uppdelning på pappersförpackningar på de 2 nivåerna jag nämnde. Och ni ser också att det finns tre olika kategorier för plastförpackningar som Malin kommer att berätta lite mer om. Och sen har ni då som tidigare aluminium och stål, glasförpackningar har en kategori, träförpackningar har 2 kategorier. Och sen har ni då också nya materialslag som textil, keramik och övriga material. Då. Även så är det för verksamhets- eller förpackningar för annat än eller ej privatbruk att det kommer att vara en uppdelning på 2 olika kategorier. Då. Så papper finns på 2 kategorier att redovisa och plastförpackningar likadant. Då. Och sen har ni också trä. Så det kommer att vara lite, man behöver tänka till på ett annat sätt än vad man har behövt göra tidigare när det gäller förpackningar som inte är för privatbruk. Då. Men det här kommer Malin att reda ut lite bättre för er. Så att jag lämnar över till Malin och tackar för mig. Tack Björn. Jag heter Malin Malmberg och jag jobbar som materialspecialist på Näringslivets producentansvar NPA. Och jag har tänkt att tala lite om återvinning, om våra manualer och om våra kriterier. Ni har ju precis hört Björn tala lite om de nya artikelnumren och ni har sett de nya symbolerna som är kopplade till dem. Som i sin tur är kopplade till hur förpackningen fungerar i verkligheten, i återvinningen. Och jag har tänkt att försöka förklara det lite ytterligare, hur det fungerar. För det är ju skillnad på återvinning och det vill jag belysa. Men för att kunna göra det så behöver vi ju en gemensam definition eller i alla fall en gemensam bild över vad återvinning är. Så att jag tänker att vi börjar där. Och jag kommer mest ha fokus på plasten idag och det är för att det är där det sker mest förändringar inför nästa år. Men jag kommer även nämna lite om de andra materialslagen. Så över till definitionen av återvinning där vi skulle börja. Och i dagsläget så finns det ingen tydligare definition kring vad återvinning är.
utan både materialåtervinning, energiutvinning och kompostering räknas då som återvinning. Och därför strävar vi mot den här första, materialåtervinning, och där finns det en liten tydligare definition i alla fall. Så enligt förordningen om producentansvar för förpackningar som våran verksamhet lever efter och utgår från, så är definitionen av materialåtervinning att en förpackning anses vara materialåtervunnen om det är möjligt att utnyttja en viss viktsprocent av förpackningsmaterialet för att framställa säljbara produkter. Vi tar det en gång till. En viss viktsprocent av förpackningsmaterialet ska kunna användas i säljbara produkter. Och vi vill ju helst att det ska kunna användas som material i nya förpackningar. För det spelar ju faktiskt ingen roll hur mycket hopsmält plast vi har om vi inte kan göra någonting av det här materialet mer än kanske en soptunna eller en järnvägssliper. Det betyder ju bara att vi förlänger livet på plasten som i slutändan kommer eldas upp ändå. Och vårt mål är ju att materialet ska ha ett cirkulärt liv som ni ser på cirkeln här. Och då kommer vi in på cirkulär återvinning. Cirkulär återvinning, högvärdig återvinning, förpackningar som är fullt kompatibla med återvinning eller som ni ser här förenligt med materialåtervinning. Kärt barn har tydligen väldigt många namn, men den gemensamma nämnaren är att det återvunna materialet bibehåller en så hög kvalitet så att det kan användas som råvara i nya förpackningar så att det här cirkulära flödet sluts. Vi behöver inte ta ut ny råvara utan vi kan använda oss av det material vi har och förpackningar kan cirkulera runt och runt. Och då tänkte jag att vi tar och kollar på ett sådant exempel på en förpackning som idag ingår i det cirkulära systemet. Och i handen här har jag ett transparent PET-tråg. Om det här PET-tråget källsorteras rätt, kommer in till våra system, ja då kan det här tråget bli ett helt nytt tråg igen och igen. Men tillsätter ni olika typer av barriärer, färg och tryck på er förpackning, ja då begränsar ni tyvärr också återvinningsbarheten av förpackningen. Det cirkulära blir mer linjärt. Och då kommer vi in på den andra typen av återvinning. Och det är linjär återvinning. Så. Och det går också under lite olika namn. Linjär återvinning, begränsad kompatibilitet med återvinning eller begränsat förenlig med materialåtervinning. Men den gemensamma nämnaren kring den här typen av återvinning är att kvaliteten på det återvunna materialet försämras så det faller ur återvinningssystemet för förpackningar, vilket innebär fortsatt behov av att ta ut ny råvara. Alltså vi får en typ av nedgradering av materialet och vi kan inte göra förpackningar av materialet men vi kanske kan göra en parkbänk eller en soptunna. Men vi måste ju fortsätta ta ut nytt material och det vill vi helst inte göra. Och då tänkte jag visa ett exempel på en sån förpackning som idag inte är möjligt att återvinna fullt cirkulärt utan den går i den linjära återvinningsprocessen. Och i min hand så har jag en transparent färgad PET-flaska. Det är en transparent grön. Jag hoppas det syns hos er också. Och som jag sa, i dagsläget inte möjligt att återvinna fullt cirkulärt. Så den här kommer med största sannolikhet återvinnas till en textilfiber som man senare kan göra en polyestertröja av. Vi har förlängt livet på plasten, vi får en fin polyestertröja, men vi måste fortfarande ta ut ny råvara. Så då har jag gått igenom de två typerna av återvinning. Vi har cirkulär först, linjär sen kommer vi till den sista typen av återvinning.
Och det är ju faktiskt ingen materialåtervinning överhuvudtaget. Energiutvinning. Vi tar ut nytt material, vi gör en förpackning, vi eldar upp den och så fortsätter vi om och om igen. Inget cirkulärt tänk överhuvudtaget och det vill vi ju helst undvika. Och därför är det viktigt att ni hjälper till och att vi tillsammans designar bra förpackningar som går att återvinna. Men då tänker jag att vi kollar på ett exempel på en förpackning som idag inte kan återvinnas i våra system. Och i min hand då har jag en svart förpackning. I dagsläget är inte svarta förpackningar möjligt att sortera ut till materialåtervinning. Så den här kommer gå direkt till energiutvinning via förbränning. Så vi ser gärna ett skifte bort från den här. För vi vill ju inte vara där. Vi vill ju inte ha energiutvinning och förpackningar som inte går att återvinna. Och enligt ny förslagen lagstiftning från EU så kommer det 2030 bli förbjudet att sätta icke återvinningsbara förpackningar på marknaden. Vi vet idag inte vad som räknas som en icke återvinningsbar förpackning. Det ska kommissionen senare besluta om i de delegerade akterna. Men det vi vet är ju att det idag är viktigt att vi redan börjar jobba mot linjär och helst cirkulär återvinning. Och det är inte bara bra ur ett ekonomiskt perspektiv eller liksom ett cirkulärt perspektiv utan det är också viktigt ur ett klimatperspektiv. Så här på bilden så ser vi lite olika scenarium på ingen återvinning, linjär återvinning och cirkulär återvinning som jag nyss har talat om. Och det är IVL och Chalmers som har studerat de här olika scenarierna och här ser ni ju tydligt att det är ur ett CO2-perspektiv väldigt fördelaktigt att sträva mot en cirkulär återvinning. Den har mycket lägre koldioxid genom kedjan. Och för att stötta er i det arbetet mot en cirkulär högvärdig återvinning så har vi ju tagit fram manualer som är fyllda med tips och råd hur man kan designa förpackningar som går att återvinna. Och så här ser de nya manualerna ut under MPA då. Och de här kommer att skickas ut till alla er anslutna under november månad. Så ta hjälp av manualen och ta även hjälp av oss så ska vi nå vårt gemensamma mål. Och innan jag går vidare och talar lite om de här avgiftskriterierna som Björn har nämnt lite om så vill jag förtydliga att det är skillnad på våra manualer som ni ser på bilden här och på våra avgiftskriterier. Alltså vi har manualen här och de är fylld med råd och rekommendationer men det är inget krav att man ska uppfylla de här eller lyssna på de här råden. Vi ser ju gärna att ni gör det ändå. Så, manual fylld med råd, rekommendationer, inget krav. Sen har vi då de differentierade förpackningsavgifterna som de kallas. Och där finns det krav för att man ska kunna erhålla den gröna eller den gula avgiften exempelvis. Och grunden för de här avgiftskriterierna finns ju såklart i manualen, men man kan inte plocka alla gröna rutor och säga grön avgift, alla gula rutor och säga gul avgift och så vidare. Utan det är kriterierna som gäller. Och tanken med de här differentierade förpackningsavgifterna är ju att det ska spegla den faktiska kostnaden för materialåtervinning. Och vi hoppas ju att det här ska fungera som ett styrmedel mot ökad materialåtervinning. Och som Björn sa så går vi från 2 till 3 nivåer nästa år. Och jag förstår att det här kan vara lite jobbigt ibland. Men återvinning är ju liksom inte svart eller vitt utan det är mer komplext. Och det tycker vi också ska speglas i avgiftsstrukturen. Man kanske inte kan nå full pott, nå alla gröna rutor, men man kan ta ett steg i rätt riktning och det ska man också gynnas av. Så det är därför vi har börjat jobba med det här sedan 2019 och fortsätter jobba ännu mer mot det. Och till sist så kommer ju även lagstiftningen tvinga oss till det här på sikt och kanske att differentiera till 5 nivåer som det finns förslag på idag. Så vi ser det bara som en fördel och möjlighet att vi ligger i framkant. Så då tänker jag att vi dyker
lite djupare i plastvärlden och som jag sa, de största förändringarna är ju den här utökade differentieringen som jag snart ska visa. Och den andra stora förändringen är ju att Svensk Plaståtervinnings nya anläggning Site Zero snart är i fullt bruk. Så om cirka 1,5 månad så slår våra strategiska samarbetspartners upp portarna för världens största och mest moderna sorteringsanläggning. Och det här innebär att vi kommer gå från att återvinna 5 fraktioner till utsortering av 12 stycken fraktioner. Och de vi ser här i bilden är de som är först ute att börja återvinnas. Och allt det här gör ju för att vi ska möjliggöra en mer cirkulär återvinning. Allt för en cirkulär plaståtervinning. Och hit till Site Zero kommer alla era plastförpackningar som kommer in till våra system att återvinnas. Så det här är en väldigt viktig faktor och möjlighet för att vi ska kunna nå våra mål. Och då tänkte jag att vi går över och kollar lite på kriterierna och hur ni ska tänka kring dem. Det fristående dokumentet för kriterierna är ju 12 sidor långt. Så jag har bara försökt att ge ett förenklat exempel på nästa sida för att visa eller belysa hur man ska tänka. Då har ni det här 12 sidor dokumentet med kriterierna och undrar vad ni ska göra. Ni har er förpackning i den andra handen och undrar vart man ska börja. Men allra helst så har ni en materialspecifikation om er förpackning och den bör er leverantör kunna förse er med. På den materialspecifikationen ska den information ni behöver ha finnas. Så då har jag kriterierna här. Jag har min förpackning här. Jag kollar vad den är gjord av för material. Det är en flexibel polypropen, alltså en mjukfilm. Och då går jag till kriterierna för flexibel PP. Och så ställer jag mig på den där gröna rutan för att det är där jag vill vara. Låg förpackningsavgift, högvärdig återvinning och cirkulär återvinning. Så ställer jag den på gröna rutan och sen börjar jag jobba mig neråt. Material, ja, den är utan additiv, den är transparent. Jag har inget tryck. Jag har ingen barriär och ingen limlaminering heller. En drömförpackning ur min synpunkt. Jag vet dock inte om den finns på marknaden riktigt. Men då får ni i alla fall grön förpackningsavgift. Men då har jag en annan förpackning här och den är rosa. Ja, när jag kommer till färg där, då blir jag diskvalificerad och hamnar i den gula nivån. Och då får jag prova lyckan på den gula nivån och så arbetar jag mig neråt där. Och då klarade jag alla kriterier för att få gul avgift på min rosa förpackning. Har jag en förpackning som inte når grön nivå, de uppfyller inte kriterierna där. Eller har jag en förpackning som heller inte uppfyller den gula nivån? Nej, då hamnar jag tyvärr på den röda nivån. Och kom ihåg att där vill vi inte vara. Så vi jobbar oss gärna mot gult och allra helst mot grönt. Och ni får jättegärna ta oss till hjälp om ni tycker det är svårt att tolka materialspecifikationerna eller vad ni ska be om för information från era leverantörer. Så finns vi här till hjälp. Och det var vad jag hade tänkt att säga om plastförpackningar idag. Och så går vi över till de andra materialslagen. Och som tur är, tänkte jag säga, men jag känner också att det som tur är det faktiskt inte lika komplext där. Det finns inget 12 sidor långt dokument. Finns det bara 2 avgiftsnivåer för pappersförpackningar. Så vi börjar att kolla på avgiftskriterierna för pappersförpackningar. Och som det är för pappersförpackningar, liksom som det är för alla andra material, glas och metall, så är exempelvis tryck och färg och sånt inte lika komplext och utmanande som det är för plasten. Men den generella riktlinjen som gäller för alla förpackningar är att den ska bestå av en typ av materialslag. Alltså man ska inte hålla på att blanda i olika material i varandra. Och det är just det kriteriet som gäller för pappersförpackningar.
Så alla pappersförpackningar som enbart består av papper får den gröna avgiften. Har ni satt på ett plastfönster eller en plastfilm på er pappersförpackning, ja då har ni blandat materialen, ni har begränsat återvinningsbarheten lite granna. Och då hamnar ni på röd nivå. Och ännu enklare är det faktiskt för de andra materialslagen. Glasförpackningar är endast en nivå, det är ingen differentiering där. Och detsamma gäller för metallförpackningar, ingen differentiering, en nivå, dock 2 olika kategorier, stål- och aluminiumförpackningar. Och för de nya materialslagen ser det också detsamma ut. Det är bara en nivå. Vi har ingen differentiering. Träförpackningar, en nivå. Och detsamma gäller för textilförpackningar. Och det var allt för mig. Så jag får tacka så mycket. Och jag ser jättemycket fram emot ett nära samarbete med alla er där ute. Mot vårt gemensamma mål. Mer cirkulära förpackningar. Nu lämnar jag över till Mikael som ska berätta lite mer om vad som händer härnäst. Tack! Tack så mycket Malin och Björn. Det känns väldigt tryggt att jobba med er som är experter på era respektive områden. Producentansvaret i stort och de här detaljerna om hur man kan utveckla sina förpackningar för att gå från rött till gult och gult till grönt och så vidare. Jag tänkte att jag skulle synliggöra ett par saker så här i våran avslutning och sedan visa er en aktivitetslista med en tidslinje på. Det är några saker som vi behöver hålla reda på framåt här. Den första saken som jag vill visa er, det är ju våran inloggnings- eller våran kundportal. Och den är ju många utav er vana att logga in i för att ni har hört av er till FTI och rapporterat helt enkelt under ett antal år. Den portalen kommer ju att vara öppen ända fram till den 25 januari 2024 då ni ska rapportera era siffror för 2023. Men redan 1 november så kommer kundportalen för näringslivets producentansvar att öppna och då kommer ni kunna logga in och ni kommer att kunna plocka ut ert anslutningsbevis som kan behövas i dialogen med kunder och leverantörer. Ni kommer sedan att börja rapportera i den portalen först under 2024, en gång i månaden eller en gång i kvartalet som Björn var inne på. Mer information om det här kommer vi att skicka ut via mail. Den andra saken som jag tycker är viktig att nämna här, det är ju de här manualerna. Det är de som ni kan använda för att utveckla era förpackningar och jobba er mot. Både en lägre kostnad förstås, men framförallt att ta fram förpackningar som kan vara cirkulära och kan komma tillbaka in i systemet och bli råvara till era förpackningar som framöver ska bestå till stor del av återvunnen plast eller papper eller råvara överhuvudtaget. I november så kommer alla ni som har anslutit er till näringslivets producentansvar få en exklusiv lansering av de här nya manualerna. Och vi kommer helt enkelt att skicka ut dem till er så att ni får dem. Och vårt råd det är ju att ta de här manualerna till hjälp. Men glöm inte att höra av er till oss. Idag har Malin pratat för att hon är materialspecialist hos oss. Men vi har också en kundtjänst som ni strax ska få adressen till. Dit man kan ställa frågor och få hjälp med sin förpackningsutveckling. Ja, det var det. Nu har vi en rad aktiviteter som jag ville på lite extra här då som sker i det närmaste och även under nästa år. Nu har vi pratat några gånger om det här med att kundportalen öppnar i november så man kan plocka ut sitt anslutningsbevis. Och det är också så att vi runt 1 november kommer att höra av oss till Naturvårdsverket med vilka producenter som har anslutit sig till näringslivets producentansvar. Och det är ju ni allihopa redan klara med. Vi kommer då i november att släppa ut de här manualerna som Malin pratade om och de kommer mejlas ut till er.
Den 1 januari då tar kommunerna över insamlingsansvaret för förpackningar och det innebär att det är också då som de nya avgifterna börjar gälla. För det är då som vi som producenter ska bekosta den fastighetsnära insamlingen också. Ni kommer att rapportera 2023 års volymer i kundportalen och det ska göras senast den 25 januari 2024. Vi kommer sedan att skicka ut en information till er i portalen där ni får godkänna att vi rapporterar den informationen till Naturvårdsverket. Och det kommer vi göra senast den 24 mars och det är perioden fram till dess som vi skickar ut den här förfrågan till er. Sen under 2024 med start i februari så kommer ni att börja månadsredovisa eller kvartalsredovisa. Det är volymstyrt och vi kommer komma tillbaka med en tydlig information om vad som gäller för just ditt företag här sedan. Och sen 2025, ja, då kommer vi att göra en årlig rapportering till Naturvårdsverket där vi rapporterar volymer och antal till Naturvårdsverket för att det blir underlaget till de nationella återvinningsgraderna sedan. Det var några punkter att hålla reda på framöver här och nu så börjar vi närma oss slutet här och vi vill tacka så hemskt mycket för att ni har skickat in mycket frågor. Jag har rasslat här i chatten och vi kommer att besvara de här frågorna och i ett samlat dokument som vi skickar ut här om ungefär en vecka tillsammans med den här presentationen och inspelningen från webbinariet. Så tack så mycket för idag. Tack för att ni har lyssnat. Tack alla här på MPA som har förberett så att vi har en presentation att visa med en massa material i. Jag säger på återseende. Hej så länge.